No, yeah. Say hello, hey. Hey, now hey. I'm gonna call beside the hand. Nu ska vi öppna den. Hey, kom, kom. Nu ska vi öppna vad vi har här. We bought, Ocean and I ordered a new coffee maker. Säger du det? Vi har en ny kaffekokare. Och det kommer att bli spännande. It will be exciting. What color is it gonna be? So, we ordered a coffee maker from verkkokauppa.com. And I ordered a series from Smeg. Nå ja, hör du. Ska du hjälpa mig att öppna? Det var lite svårt. Ja, ska vi mikroropa. Just det. Det kommer lite pipljud på bakgrunden. So then, Ocean and I are gonna open the coffee maker. It is still from Smeg. Det är kanske svänga om så mamma ser dig, hör du? Koko! My yellow helper is a bit bored. Ja. Kanske inte den där saxen, hör du? Kanske kommer att behöva den hit. Och just. Oops. Hej hej. Du ska kanske svänga dit. Dit. Du ska vinka. Hej hej. Vinka. Hi everyone. Welcome back to my channel. Ska kunna lära oss säga den där. Så. Are you excited? Are you excited? Också. Måste kanske vända om det här. Så här då. Kommer det alls ut där. Ser du? Inte med saxen. Nu får man. Se. Bilden. Hej
go back. Something else is more exciting. Yeah, it's super. Yay! Nu ska du visa oss hur man kapar händerna. Yay! Har vi haft bra val? Yay! Woo! Duktigt! Det ser ganska stort. Men, ser du? Det är lite annorlunda. Det är så special. Everyone has that Mocha Master. So that's why I thought I'm gonna get myself a snack. So I don't know how to open it. Ah, here. Then this is where you're gonna put the coffee filter. And the coffee here. You put the water. How much water can we put here? 10 cups of coffee, imagine! What? Alright, that was all. I think it's really nice. I think I'm gonna keep it and not return it together. Yep. You should keep it. It's special. Yep. Nu ska vi säga att det här är 10 poäng av 10. Det är en riktigt bra kaffekokare. Bra färg från smeg. Lite annorlunda. It's a little bit different. And we are keeping it. Thank you for watching. Please hit subscribe and ciao for now. Bye. Bye.